vilket lag som vinner då den här finalen när vi är igång. Storvreta med bollen alltså i vitt. Götz. Kalentun. Det kan bli ett bra kontringsläge. Albin Sjögren håller bollen. Det är smart spelat och den där bollen är inne. Den där bollen är inne. Filip Eriksson fortsätter att leverera i slutspelet. Det stora numret, det görs av Albin Sjögren och Storvreta tar ledningen. Ja, det är den där passningen som Albin Sjögren levererar till Filip Eriksson. Det är just därför de här två är ihop. Gustafsson till Sjögren. Det finns på andra kanten. Är det 2-0? Det är en upprepning mer eller mindre på förra målet. Simon Götz utökar och än en gång general bakom det här målet, Albin Sjögren. Börjar bli lite mer desperat nu också i Falun. Ja, det är en världsklassaktion av Emil Johansson. Det är bara det där målet som saknas. 2-1 situation. Varje mål igen. När Falun är på gång i den här matchen så gör Storvretas Filip Eriksson sitt andra mål i matchen. Det är 3-0. Det är briljant gjort utav Filip Eriksson. Det ser. Ja, där kommer reduceringen. Där kommer reduceringen. Det kommer ett skott ifrån Kalentun. Kanske att Emil Johansson är på den där bollen. Hur som helst, reduceringen är viktig för Faluns del. De får energi och kontakt. Oerhört viktigt mål för Faluns del. Vi pratade tidigare om säsongerna så är det en spelare som är enormt skicklig på att hålla undan och vända bort sina motspelare. Oh, öppnande passning, vilket vackert anfall. Vilket vackert anfall. Niklas Winroth Nelin målskytt. Med passningen, den sista passningen därifrån Tobias Gustafsson är utmärkt. Och det är 4-1 för Storvreta. Vilket klassanfall. Otroligt, såg vi tempoväxlingen där. Ja, kolla på de där fötterna hur de verkligen springer ifrån motståndaren på. Åh, det är nästa mål. Den här gången så spelar Filip Eriksson fram. Och det är Tobbe Gustafsson som gör 5-1. Ja, jag undrar om inte det här börjar bli kört snart. Det är naturligtvis lång tid kvar. Men nu är det 4 bollar upp för Storvreta. Och Eriksson. Backby. Berg. Och där kommer det ett skott. Och det är ett mål till slut. Och vi har ju pratat om de där distansskotten. Noterbart. Båda målen som Falun gör i den här matchen kommer ifrån distansskott. Vi har 2-5. Ja, och det är ju resultatet av att man inte hittar in på de här centralen. Enström, Nilsen. Och ni ser. Och ytterligare ett skott ifrån distans. Emil Nilsen. Och den här finalen är nu högintressant. 3-5. Enström, Johansson, Galante Karlström och de andra igen. Rud! Och ni ser själva, det är 4-5. Ni ser själva, det är 2-15 kvar. Det är en rysare som vi har i den här matchen. Returen kommer ut till Kosta Bredberg. 5 sekunder kvar. De håller i bollen. De håller i bollen. Och K-hålen! Och Storvreta vinner SM-guld efter en maka